Sjögur tröll, den vägsträcka S av T, meter som en bil har rört sig på tiden T sekunder ges av. Ska vi titta. S av T är lika med. Oj, vad händer? 4T är därmed 2T upphöjt till 2. Beräkna och tolka. Ska vi titta på A då. S av 2. Är lika med 4 multiplicerat med 2. Är därmed 2 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi 8. Är därmed också 8. Så får vi 16 meter. Så efter 2 sekunder så vill den ha rört sig 16 meter om man vill tolka det. Tar vi B. Sorry, S prim av 2. 2. Men jag vill göra först S prim. T. Så har vi 4. Och där har vi 4 T. Den här är 4 T. Och det här är 4 bara. Så S prim 2. Blir det 4. Och där har vi 2 multiplicerat med 4. Då blir det 12. Den här egentligen. Efter 2 sekunder så har bilen hastighet meter, 12 meter per sekund. Vad säger C? Lösningen till ekvationen S prim T är lika med 18. Så ska vi titta på C också. S prim T är lika med 18. Så har vi 4. Och där är med 4 T. Där kommer därifrån. Är lika med 18. Så det här har vi båda med 4. Här blir 0. Så har vi 4 T är lika med 12. Nej, 14. Inte 12. 14. Så där har vi med 4. 4. Så T är lika med 7. Halv eller 3,5. S prim är T. Så när har bilen 18 meter per sekund hastigheten. Det var efter 3,5 sekunder. Efter 3,5 sekunder så har bilen 18 meter per sekund som hastighet.